Hej, idag ska vi köra Minecraft. Som ni ser, eller jag vet inte om ni ser, men jag håller på att bygga på ett hus här. Det är sjukt. Det kommer ta rätt så lång tid. Jag vet inte vad jag babblar om. Nu bygger jag, ser ni hur snabb jag är. Boom. Om ni vill se mer såna här Minecraft videos, kommentera det. Då vet jag det, annars vet jag inte. Om ni inte kommenterar så vet jag inte. Jag måste veta om ni vill. Okej. Nu har jag byggt lite och nu ska ni få se lite längre fram. Så. Ser ni alltså. Nu och innan det här. Det är sjukt hur långt jag har kommit. Okej. Nu ska jag bygga tak. Okej, nu bygger jag tak. Jag vet inte varför jag spelade in så länge med taket. Men så att ni i alla fall får se att jag spelar in. När jag bygger taket. Alltså. Jag. Nu bygger jag snabbare. För jag vet att ni har tråkigt. Okej, kom igen. Sådär. Sådär. Nu har jag mycket kvar. Det ser jag nu. Jag bara. Varför inte byggt där? Jag borde byggt där. Varför? Jag borde byggt där. Nu bygger jag ännu mer tak. Okej. Nu kommer ni få se. När jag ska bygga facklor och sånt där. Så. Eller nu bygger jag trappa och sånt. Men ändå. Nu har jag byggt klart taket. Nu ska jag bara vänta. Eller nu ska jag bara bygga klart. Jag vet att det här tar lång tid men. Ni får vänja er. Snart. Nu ska jag gå upp för trappan och kolla om den funkar. Men sen upptäcker jag. Nej, jag måste bygga vägg där. Annars blir det inget bra. Kom igen nu, skynda. Måndag till måndag. Boom. Big Chuck. The one and only. Man's not hot. Pillar min kudde när jag spelar. Men. Nu visar jag övervåningen så långt jag har kommit just nu. Och där borta är det tjurdjur som helst. Och jag bara. I'm Gollum. Jag måste vara i mörker. Och sen bara. Halleluja. Mm.
Nej, gå upp för trappan nu. Upp, upp, upp. Ser ni hur bra det blev med väggen? Jag hade ramlat ner om den inte var där. Och nu ska jag bygga där. Så. Sådär. Där, där, där. Och nu får ni se när jag bygger eller lägger dit facklor och sånt. Ja, jag tror att jag ska lägga dit facklor nu. Jag vet inte. Du. Nej, just det. Jag måste ju hitta facklor. Nu går jag dit. Jag letar efter facklor. Det finns inte där. Det finns inte där. Jag vet. Nej, vänta. Det finns inte där. Jo, det måste finnas. Det måste finnas. Nej, men det finns inte. Det finns inte. Jo, det måste finnas. Kom igen. Där, jag såg ju det. Ja, men förlåt. Chilla. Jag såg ju. Du kan dö. Aj, varför gjorde du så? Nej. Det gjorde jätteont. Ja, du håller på och ljuger för mig. Ja, men lägg av det där. Det är jättejobbigt. Ska du säga det är jobbigt när du ljuger? Nej, jag har inte ljugit för dig. Jo, du sa att det inte fanns facklor där, men det fanns. Det fanns där. Du ljög för mig. Du ljög. Okej, jag kanske ljög, men... Jag är inte som du. Jag slåss inte om du är taskig. Där borde du lägga till en toalett. Nej, nu du. Aj! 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 Ja, men sluta! Aj! Men lägg av då! Där får... Tyst på dig! Han var jättejobbig mot mig. Han låtsades ha en jätteljus röst. Han bara... Nej. Alltså, nu bara lägger jag facklor över plats. För jag är så arg. Jag bara... jag orkar inte vänta. Ut med facklor överallt. Jag kollar om det går i taket. Nej, det går inte. Okej. Nu så ska jag fortsätta bygga facklor. Antons mamma. Vem är du? Nej, men jag heter Conny. Vad sa du? Jag tycker att jag tycker att jag är. Va? Ja, men du får gå. Aj. Men aj. Sluta slå mig. Nej, men lägg av. Men slå mig inte. Hallå. Aj. Okej. Hej då. Så, då var det slut för den här videon. Den är 9 minuter 24 sekunder. Boom. Hej då.